Det återstår fortfarande 2,5 kilometer av Vasaloppet, men det finns inte längre någonting mer än en fullständig kollaps som talar för något annat än att Audun Laugaland ska vinna det här. Thomas Alsgaard ville så gärna kröna sin karriär med en Vasaloppsseger. Få se den här känslan av att vara först in i Mora. Nu får han inte uppleva det som åkare i år, men han får uppleva det som teamchef. Och jag tror han är väldigt, väldigt glad och nöjd med det Audun Laugaland har gjort idag. Det är en fantastisk prestation av honom. På en plats i Norge som väl inte direkt är känd för längdåkare. Han bor i Stavanger. Mm. Vi har fått lite insight från Johanna Ojala här, som ju är tränare i det här teamet som Laugaland tillhör. Han åker enormt mycket rullskidor. Ja, det gör man om man bor i Stavanger. Ja. Och här har vi... Ni såg där, 30 sekunder, var det så det stod? 30 sekunder, de har tagit lite grann nu på honom. Ja, de har det, men det är inte tillräckligt långt kvar för att de rimligtvis ska kunna plocka in det. In under bron, in mot Moraparken, mot Prästholmen. Där var förföljarna och där är Laugaland. Mm, de börjar jakten för sent. Ja, de gör det. Och, man får lite flashbacks från Staffan Larsson. Men då var avståndet mindre än så här när de kom in i parken. Och vi började få äta upp det vi redan hade sagt. Ja, och han parkerade ju där nu. Nu ser ni att de har, vad har de, 150 meter fram. Nej, knappt 150, det kanske 100 meter nu fram. Där. Det går fortare där bak. Det gör det. 4, 10, 30. Det går mycket fortare där bak. I den lyktstolpen. De tar nu väldigt, väldigt snabbt på Laugaland. Det är nu så att när de passerar lyktstolpen där så är det under 20 sekunder. Det är 17-18 sekunder. Nej. Är detta inte avgjort ändå? Nej, det är inte det. Är detta inte avgjort ändå? Laugalands... Han orkar inte. Ser du det i åkningen? Ja, absolut. Han känner flåset nu. Han har ju fortfarande en rejäl lucka, men... Han måste hitta lite krafter till nu. Oj, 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 oj. Det är en gul dräkt. Det är någon i Team United Bakery som jagar där bakom och kommer närmare. Är det den gröna västen? Är det Dahl? Det var lite svårt att se. Men de närmar sig. De närmar sig honom för hans vidkommande med oroväckande hastighet. Ja, de åker rejält fort nu. Det som såg så kassaskåpssäkert ut bara för några hundra meter sedan byts nu ut i ett gastkramande upplösning av det här. Ska han hinna? Jag tror att det är Jon Christian Dahl som är, ja, är den som jagar. Det det. Två norrmän. Norsk seger lär vi få i Vasaloppet. Brinke trea. Ska Audun Laugaland gå i land med det här nu? Det är inte utan att man unnar honom det. Men Jon Christian Dahl, han kommer närmare och närmare och närmare. Nu är de inne vid campingplatsen, vid Moraparken. För varje stavtag kommer Jon Christian Dahl närmare. Han är mycket starkare nu och det är Kjölsta som är trean. Han passerar Brink. Dahl kollade bakåt och såg hur läget såg ut. Ja, han kommer att komma ifatt honom. Ja, det känns verkligen så. Han kommer att göra det. Han kommer att göra det. Han orkar inte hantera den här situationen, Laugaland. Han hade allt i fickan. Så dramatiskt och så grymt. Ja, de är inte i målen. De är inte i målen. Ja, men det här vänder han inte. Det här vänder han inte. Han är borta. Byter spår. De är inne på loppets sista kilometer och han är passerad. Laugaland är passerad. Jon Christian Dahl
före Laugaland, före Kölsta, före Brink. Upp för den sista lilla backen, in mot upploppet. Är det Jon Christian Dahl som har segerläge? Han har det, men räkna inte bort Kölsta. Kölsta är en rasande spurtare som nu väljer ett eget spår. Nu passerar också han Laugaland och Brink har nästan rygg på Kölsta. Dahl är först. Ni ser själva hur stort avståndet är. Mycket talar för att Jon Christian Dahl ska vinna detta. Men det är inte över förrän det är över. Nej, det är inte det. Kölsta kommer närmare och Brink är uppe på tredje platsen. Nu ska de över den här lilla knölen som man har byggt upp. Och då kommer Kölsta lite närmare Jon Christian Dahl. Men ska det räcka? Det ska nog gå vägen för Dalen då. Han kryper ihop i fartställning, glider en bit. Det blir dubbelt United Bakeries i alla fall. Det blir dubbelt Norge och vinnaren. Jo då, det blir Jon Christian Dahl som tar hem det här. Johan Kölsta blir tvåa. Jörgen Brink blir trea. Och stackars Audun Laugaland blir fjärde man. Ja, det fanns en längs efter det här spåret som kunde hindra honom från att vinna. Och det var han själv. Han orkar inte hantera situationen, såklart trött efter sin långa utbrytning. Men han orkar inte hantera de känslor som bubblade upp inom honom. Var det det, tror du? Ja, handlade om det? Inte. Absolut. Han tappade alldeles för mycket tryck sista kilometern för att gå så som en segrare i Vasaloppet. Men vilken fin avslutning av Dahl. Trodde att de började jakten för sent, men de hann hela vägen fram. Han var tvåa i Marcialonga. Nu vinner han det längsta, finaste loppet som finns i världen att vinna.